Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Battle Simulator. Där vi ska testa lite banor som ni har gjort, där Figgen måste testa 2.0. Problemet med den här ser jag på direkten, antingen så har noll pengar och det blir väldigt svårt. Så this Figgen måste testa 2.0 funkar icke. Vi får köra nästa helt enkelt. Load battle. Upp. Figgen. Bara Figgen heter den. Bop. Har man inga pengar så är det svårt att köra den. Ska vi se här då. Noll pengar. Kan inte köra. Nästa. Gott folk. Testa era kreationer innan ni laddar upp dem va. Figgen måste testa. Ett. Kan inte köra heller. Okej. Okay. Vet ni vad gott folk? Vi kör. Kan vi clear allt där? Clear, clear. Boff. I och med att jag inte har pengar. Eller är det jag som är dum i huvudet? Det är nog jag som är dum i huvudet. Ja, visst är jag död, ser du. Börjar vi om här? Var det för att jag inte valde enhet? Det var jag som var dum i huvudet. Jag ber om ursäkt. Jag är beredd att ta på mig det. Problemet nu säger jag dock att jag har hur mycket pengar som helst. Så vi tar massa spear throwers. Why not? Oj, fel. Det var inte meningen att det skulle bli så här. Men nu blev det så här. Jag var dålig. Jag ber om ursäkt. Jag skäms lite här nu. Det var därför jag spammade spear throwers. Men det här ser ju ganska bra ut. Det är kungen där kan bli... Och de där gör ont! Aj, satan i gatan. Katapulterna kommer nog göra mycket. Kan du få ner den där? Tack. Come on, kasta spjuten! Så här, nu kommer de. Det är som en orcharmé här som kommer. Are you dead? Det bara regnar spjut. Oha! Ska vi se hur mycket. 14 000 använde jag. Bara spjutkastare. Det var inte så svårt. Figgen, du måste sluta vara dålig. Ja, jag jobbar på det. Vänta. Ska vi se. Figgen måste testa. Det var den vi körde. Och så tar vi nästa. Och likadant. Nu har vi 7 000 spänn. Jag bara, gillar musketörer. Ja, det gör jag faktiskt. 7000 spel musketörer. Kan det fixa det där? 7, 2 och så 500. Kill those Vikings! Oh, jävlar vad det lagar till där när de sköt. Nu kan det bli hårigt dock eftersom det är så jävla lång reload-tid på dem där. Aha, aha, aha. Hörru grabbar, ni måste ju ladda dem snabbare va? 3, 2, 1, sikta, skjut! Okej, he's dead. Frågan om vi tar det här, Ice Archers. Hjälp! Grabbar! Nej! Bosse, han frös ihjäl! Haha, GG, easy! Nej, men har man ingen mål så här så blir det lite tråkigt. Den, jag måste ändå ge någon typ av kritik, känner jag. Det var massa i skogen där också. Så där. Kampanjer är ju dock roligare än, vad heter det? En vanliga battles, skulle jag säga. 5000. Ska se, vi drar in en häst här. Tar två Balan Archers. Ett gäng fencers. Får inte gå över. Alltså så fort de nya enheterna kommer så blir jag alldeles förskräckligt glad i dem. Halleballe, halleballe. Halleballe. 5 och 2. Hittar ni några painters också då? Som får kött mura sig. 5700. Så, buff, go! In kommer Findus. Åh, Findus klickar båten.
Halleballe borde ju vara helt okej mot valkyrierna. Vilket vackert ljud ändå. Kom igen, Findus. You can do it. Okej, det var en ballong. Och här kommer Sköld. Nej. Okej, Findus is dead. Länge lever Findus. Hallå, friendly fire. Friendly fire. Men det här tar vi enkelt. Så, red victory. Ni har inte problemet. Vi skulle göra så här också, tänker jag. Har vi testat det? Har vi gjort att få saker att flyga? Jättarna. Ge mig en jätte nu då. Ice Giant. Det var länge sedan vi körde med. Sen tog vi ballonarcher. Tjalalalala. Mycket ballonarchers blir det. Måla med ballonarcher. Och så du ska bort. Hopp. Go! Ser ut som han har sjukdom. You're flying! You're flying, Mr. Giant! Oh, yes, you are! Jag tror han är kör nu, va? Frank. Hinner ballongerna vecklas ut? Han har vissa problem, stackaren. Stackaren. Flyger pilar överallt. Den att de missar hälften, det är en annan historia. Där dog han! Haha! You dead man! Thank you! Ja, men då har vi testat tyngsta enheten. Hopp. Vi tar den och sen ska vi försöka snipa. Hello? My god, he's coming! The giant is coming! I need to hide! Okej, okay, det här kommer inte gå bra. Ah! FIFA, haha, you're fast! Headshot! Hur går det, Mr. Giant? Det var inte så svårt det här då, i och med att han fastnade. Skjutade rätt i pung! Ladda, ladda, ladda! Bam! Oh, man stackar kanterna. You can't touch me, Mr. Giant! Bara kolla hur mycket skada jag har. Okej, det här kommer ta alldeles för lång tid. I will kill you now! Det här skottet, Bosse, hur gick det här, tycker du? Kommer vi över här? Ah! Okej, vi klarar det där. Det är inte så roligt som jag trodde. Jag tror inte den här klarar sig. Hallå, så här! Där är Bosse! Da. Jag blir snurrig av att se på det här på riktigt. Se. Jag måste bort ur den här. Hur mår du då? Vi vann! Eller ja, det beror på hur man ser det. Jag var ju båda sidor. Det är såklart vi vinner då. Stackars Da Vinci, hörru Bosse. Tänk att se det här när man vaknar upp en morgon utanför sovrumsfönstret. Bara, tänk de här onda ögonen. Bara dem. Nja! Vi har ju mer hästar. Joester mot... Jag har inte kört det kanske. Vad heter de då? Cavalry. 10 stycken. Hopp! Två sidor mot varandra. Det ser ganska jämnt ut. Findusas överallt. Jag tror blå tar den faktiskt. De har den där chargen liksom. Jag tror de gör mer skada. Skada?
Så här såg nog slagfälten ut för totalt kaos. Det var nog totalt kaos. Åh, det var bra träff. But you die. Vart blev han träffad ens? I don't see what he's got träffad, but det är i så fall den här som smekte till lite. Jag vet inte. Ja, kära tittare, det blir lite konstigt avsnitt idag. Jag ber återigen ursäkt för att jag klagade på de som hade byggt kartor när det var mitt fel. Glöm inte att tumma upp det här avsnittet. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och vi avvisas imorgon. Och då kommer det helt annat. Hejdå!